Hej killar, vad bråkar ni om? Ni försöker avgöra vem som är starkast. Ni borde hålla en tävling om det. Jag är säker på att Maverick kan ordna något åt er. Okej, jag hämtar honom. Du Maverick, vad gör du? Det är riktigt imponerande Maverick. Max och Mike tjabbar om vem som är starkast. Kan du hjälpa dem att avgöra det med en tävling utan att någon blir skadad? Bravo! Mamma! Haha! Mamma! Hej Mia, snygg landning. Mamma! Är du redo att hjälpa till med tävlingen? Haha! Okej. Har du en idé till tävlingen Maverick? Mamma! Lilala! Hej killar. Är ni här för att hjälpa till med tävlingen? Vakna killar, det är dags för tävlingen. Okej killar, ni ska lyfta alla de här bollarna och lägga dem på piedestalerna. Varje boll är tyngre än den förra. Den som lyfter flest av de tunga bollarna vinner, okej? Då kör vi! Tiden är ute killar. Det verkar som att Mike lyfter den tyngsta bollen. Okej killar, den här gången ska ni kasta tunnor över flaggan. Och varje tunna är tyngre än den förra. Det är bäst att du aktar dig Maverick. Max, du kastade över den tyngsta tunnan, så du vinner den här rundan. Mamma! Lilala! Den här gången är det ett lopp killar. Den som först kommer över linjen med vikterna vinner tävlingen och blir monsterstadens starkaste monstertruck. Är ni redo? Tre, 2, 1, kör! Det är svårare än det ser ut, inte sant? Vad är det som är fel, Mike? Kvicksand! Åh nej! Kan någon hjälpa honom?
Maverick har utsett Mia till den starkaste monstertrucken. Hon bar Mike över mållinjen tillsammans med hans vikter. Killar, ni får nog lösa det där själva. Hej Milo och Mitch. Vilken underbar dag. Vart är ni på väg? Det verkar som att ni måste välja mellan de här två vägarna. Vilken ska ni ta? Kom igen killar, bråka inte om det här. Vilken blir det? Så ja. Ni kan väl singla slant för att lösa det. Mitch, du väljer krona och Milo klave, okej? Okej, så sidan med monstertrucken är krona och den med siffror är klave. Kanon, nu singlar vi slant. Okej, nu ska vi se. Det är krona killar. Det betyder att Mitch har vunnit och kan välja vilken väg han vill. Milo, Mitch, titta på det där imponerande trädet. Killar, det verkar som att någon lagt något ovanpå det. Vi kollar vad det är. Ser man på? En gigantisk tårta. Undrar vad den gör där uppe. Men där tårtan ser så smaskig ut. Milo vill inte ta ner tårtan ur trädet, Mitch. Tänk om det är någon annans. Tja, nu är den ju hittad, så varför bråka? Inte en gång till. Nej! Milo, Mitch, kranarna, kan ni nå andra sidan av grenen? Okej. Inga problem. Maverick kommer att få bort det därifrån på nolltid. Vänta lite till bara. Hej Maverick, njuter du av den här underbara dagen? Solen skiner och du äter glass. Inte illa. Hoppsan, det skulle jag inte sagt. Vi ser vad som händer Maverick. Du vet vad du måste göra Maverick. Hej killar, vilken bra idé att fräscha till sig på den här varma dagen. Maverick, andas djupt och lugna ner dig. Max, Milo och Mitch behöver din hjälp. De är omringade av en brand och kan inte ta sig därifrån. Jag är ledsen Marty. Max måste åka, men han kommer tillbaka och leker med dig. Vilken väg ska du ta Maverick? Titta, ett mynt. De måste ha tagit den här vägen. Ser ni den här röken? Det är bäst att ni skyndar er killar. Milo, Mitch, är ni okej? Bara ta det lugnt. Sakta ner lite Maverick. Max har koll på läget.
Fantastiskt, Max. Tack så mycket för att du räddade kranarna. Hur mår ni, kranarna? Och det är tack vare dig, Maverick. Där ser du, det fanns inget att oroa sig för. Men Mitch undrar fortfarande varför tårtan hängde i toppen av ett träd. Okej. Maverick gömde födelsedagstårtan för er eftersom han vet att det är er födelsedag. Han ville vänta till ikväll med att fira eftersom det är så varmt idag. Okej, det förklarar all oro. Du tyckte att detta var ditt fel. Det är okej, Maverick. Allt är bra nu. Du har rätt, Milo. Det är dags att äta tårtan. Jösses. Äntligen är ni överens, killar. Det kallar jag ett mirakel. Försiktigt, killar. Snyggt gjort. Njut av födelsedagstårtan, mina vänner. Vi ses snart.